2469, 59, förlåt, eller 2462. Värdet i kronor på en bil avtar enligt modellen, så skriver vi det också. Y är lika med 125 000. Det består med E upphöjt till negativ KX. Så, där X är bilens ålder i år och K är en konstant. Då X är lika med 5 är bilen värd 100 kronor, bestäm konstanten K. Så när X är lika med 5, vi gör så här, när X är lika med 5, så Y är lika med 100 000. Kronor. Så kan vi använda den här ekvationen som en ekvation. Så har vi 225 000. Multiplicerar med E upphöjt till negativ K. Det multiplicerar med 5. Så har vi, om vi dividerar båda led med 225 000. Så får vi, vi tar 3 där då, 3 där, 25, inte 22. Den här hela blir ett ju, så har jag 100, 225. E upphöjt till negativ K multiplicerar med 5. Det E vi pratar om, så om jag tar Ln till båda, så, och Ln av den. Och den här skulle gå ner, så har jag Ln av 100. Det är där 225 är lika med negativ K multiplicerar med 5. Ln av E, och det vet vi att det här är 1. Så om vi dividerar det med 5, dividerar vi med 5. Vi skulle göra så här, så det blir riktigt. Vi skulle göra så. Så den här blir 1, så får jag negativ K är lika med. Som jag dividerar den, ln först, som jag tar parentes då, så, och sen ln och sen parentes igen, 100, dividerar med 225. Varför gör jag så här? Så därför jag vill undvika avrunda. Man kan avrunda i slutet, men inte när man räknar. Så får vi negativ 0, hur många decimaler då? Vi tar väl hur många? Okay, tar vi 3 decimaler, 162. Så om vi multiplicerar båda led med negativ 1, så får vi K är lika med 0,162. Det får vi. Okej. Okay. Och sen, vad händer sen då? Vad är B? Finns det B? Okay, bestäm och tolka I prim 5. Så minst vi har I prim först. I prim är lika med. Här är B då som jag gör. Här är 225 000. Multiplicerar med K som är, vi har negativ K där. Negativ K. Multiplicerar med E upphöjt till negativ K. Multiplicerar med X. Så om vi sätter in K då, så I prim är lika med 225 000. Multiplicerar med negativ 0,162. E multiplicerar med E upphöjt till negativ 0,162 x. Så vi bestämmer E prim 5 nu. Så har vi 225 000. Multiplicerar med negativ 0,162. Multiplicerar med E upphöjt till negativ 0,162. Multiplicerar med 5. Då räknar jag med mina räknare. 225 000. Multiplicerar med parentes negativ 0,162. Multiplicerar med shift ln, så får jag E. Och sen parentes negativ 0,162. Multiplicerar med 5. Så fick jag negativ
16215 kronor per eller år. Ja, per år. Så det, efter 5 år så sänks 16215 kronor per år i hastigheten då vi pratar om hastighet. Finns det C? Bestäm den årliga procentuella minskningen. Oj. Vad är den årliga procentuella minskningen då? Så om vi har E upphöjt till negativ 0,162. Det är den som vi skulle omvandla till A. Om vi A är lika med. Shift Ln negativ 0,162 så fick jag 0,85. Det vill säga det här är den här, hela den här heter förändringsfaktor. Som jag vill ha förändringen så har jag den här motsvarar 85% ju. Så har jag 100%. Så det är med 85%. Så får jag 15% förändring.